Hej, Kristoffer här från KN Racing. I den här videon ska vi gå igenom och titta på de vanligaste optimeringarna vi erbjuder till Yamaha Sidewinder och Artica Thundercat från Turbo Dynamics. När du vill få ut bättre prestanda och högre effekt från din skoter. Före vi går vidare så vill jag som vanligt påminna om att prenumerera gärna på vår YouTube-kanal för att få aviseringar när vi släpper nya videos framöver. Här kan ni se en överblick av de vanligaste reflasherna vi erbjuder från Turbo Dynamics. Och för att göra det enkelt har vi delat upp dem i två kategorier. Till höger har vi de tre stegen till standardljuddämpare. Och till vänster har vi reflasher för att användas med en eftermarknads högflödesljuddämpare. En detalj som gör Turbo Dynamics mappning av reflasher väldigt driftsäkra är att de kommer anpassade efter din skoter och eventuellt extra tillbehör du ska använda. Till exempel om du åker med ett annat luftfilter eller använder en annan mappsensor. Om du vill köra med original ljuddämpare har vi tre olika steg. Från 230 hästkrafter till 260 hästkrafter. Steg 1 den heter EcoTrail 230 SM och här krävs ingenting annat förutom reflashen. 95-oktanet bränsle är inga problem. Vi rekommenderar dock att montera ett variatorkit för bästa prestanda. Steg 2 den heter PowerTrail 250 SM. Här krävs ombestyckning av variatorerna och vi rekommenderar även 98-oktanet bränsle. Steg 3, den heter Maxspor 16 SM260 och CAI betyder att ett kallluftsfilter måste användas. Här krävs ombestyckning av variatorer, ett kallluftsfilter, 3 bar mappsensor och en ny dumpventil rekommenderas. Vill du köra med en eftermarknads silencer för bättre flöde och sound ökar möjligheterna när det gäller att öka effekten. Här på bilden har vi de två vanligaste ljuddämparna som vi säljer från Turbo Dynamics till Sidewinder och Thundercat. Det är Super Quiet till vänster som är den tystaste högflödesvarianten och Turbo Force till höger som går lite högre när det gäller ljudnivå och ger cirka 5 hästkrafter extra. Övriga ljuddämpar vi erbjuder är 3-tumsvarianter, Intimidator, Racing Pipe och sidoutblås för racing. När det gäller reflasher som är avsedda att användas tillsammans med en högflödesljuddämpare tänkte jag skulle visa och gå igenom steg 1 till 3. De tre första är steg 1 som heter EcoTrail 250. Den kräver ju ombestyckning av variatorer och 95-oktanet bränsle är inga problem. Steg 2 heter PowerTrail 275. Den kräver ombestyckning av variatorer och där rekommenderas 98-oktan om du ofta kör längre fullgasreper. Sen har vi steg 3, max 17 CAI 285. Där är ombestyckning av variatorer ett måste. Det kräver kallluftsintag och beroende på variant av mappning så är även en 3-bars mappsensor och dumpventil nödvändigt. Det finns ju även andra reflasher och steg 4 uppåt för de som är ute efter mer effekt. För mer information om de reflasherna så ber vi er att kontakta oss. Turbo Dynamics har ju då även ett multimap-paket, en bundle-reflash, där alla reflasher ingår i ett kit och där du tillsammans med en speciell mätarhus-reflash kan välja effekt genom knapptryckning på mätarhuset. Exakt vilka reflasher du kan välja mellan beror ju såklart på vilken hårdvara du åker med. Det vill säga om du har en högflödesljuddämpare, om du har kallusfilter, 3-bar mappsensor och så vidare. I alla reflasher från Turbo Dynamics så ingår det först och främst ett antinoxsystem som är effektivare än original som hjälper att förhindra spikningar. Och sen kommer det även med en turbotrycksmätare i displayen som vi ser på bilden här. Och det här ingår även fast du inte har den speciella mätarhusreflashen. För att läsa mer om alla reflasher och övriga tillbehör vi erbjuder till Yamaha Sidewinder och Artica Thundercat så kan jag rekommendera att besöka vår hemsida. Du hittar länk här nere i beskrivningen till videon.
Där finns det även paketpris på reflasher och variatorkit som vi säljer till reducerade priser. Skriv gärna en kommentar till videon om du har några funderingar, så syns vi i nästa video. Ha det bra tills dess. Hej!